Programstart. Aktivera. Petter Brage. Hej, jag heter Emir och arbetar på Mediabyrån daglig verksamhet. Hej, hej. Jag tycker det ska bli roligt att intervjua dig. En av mina favoritserier är Vintergatan som du har gjort. Hur länge har du jobbat på SVT? Jag har varit på SVT nästan större delen i 30 år nu faktiskt. Större delen av min tid. Hur fick du idén till serien Vintergatan? Ja, men det var så att jag var ju då i 30-årsåldern och jag var ledig ett år och bodde i USA. Och då gick jag och funderade på, jag hade ett jobb på SVT som väntade mig och jag gick och funderade på vad jag, och det var att jag skulle göra sommarlovsmorgon. Så gick jag och funderade på vilken sorts sommarlovsmorgon jag ville göra. Och så gick jag och funderade på just, jag bodde på Hawaii ett år och gick och funderade på rymden och fantiserade ihop mycket av det här. När jag då var på en vulkan mitt i Stilla havet. Sen handlar det ju inte ett dugg om Hawaii, men det var en miljö som fick fantasi i alla fall. Och sen när jag kom hem så började jag jobba på riktigt. Hur gick det till när manus blev till film? Men det var lite speciellt sätt att jobba. Vi gjorde ju så himla mycket. När man gör en långfilm så är det 2 timmar. Här gjorde vi typ 10 långfilmer på en sommar. Och det betydde att det gick liksom inte bara hitta på. Jag började faktiskt med att jag hittade på någon slags grundhistoria att de skulle åka och rädda jorden genom att hitta olika livsformer och sådär. Men sen så försökte jag hitta coola miljöer, planeter och annat. Och sen skrev jag handlingen när jag väl hade hittat en cool miljö som skogsplaneten som var uppe på Öland eller så skrev jag ett äventyr utifrån så vi inte skulle behöva bygga något eller skapa, utan allting fanns liksom. Och så fick jag skriva utifrån det som fanns, för det är ganska krångligt om man ska bara först hitta på och sen hitta det, utan jag hittade ställen och sen skrev jag liksom. Och sen byggde vi ett rymdskepp också såklart. Visste du redan från början vilka som skulle spela de olika karaktärerna? Nej, men det var samma där, att det var viktigt att tidigt veta det. Så att jag skrev, tror jag, 10 avsnitt där jag inte visste. Och sen tog jag en paus och så letade jag reda på, så tidigt på hösten året innan vi skulle göra det här så hittade jag, då hade vi audition med lite olika skådespelare som testade och då fastnade jag ju för de här 4 huvudrollerna med Pelle och Wilson och Philomen och Anders som blev huvudrollerna. Och då gjorde vi en workshop och de träffades en helg och så spelade de olika scener. Jag bara filmar med en liten kamera och så spelar de olika scener. Och då förstod jag lite hur de här karaktärerna kunde vara. Och sen skrev jag om och sen skrev jag hela serien. Då visste jag liksom, där visste jag hur Pio skulle vara och hur Mira skulle vara. För jag hade sett dem. Så det var liksom, jag hade inte skrivit färdigt. Jag skrev lite grann, sen hittade jag dem. Och sen så kunde vi ändra allting så att det passade precis de var. Liksom. Så därför tror jag att det blev väldigt nära. De här karaktärerna blev bra för att det var liksom skrivet för dem. Jag hörde Glenn i huvudet när jag skrev hans repliker. Wilson hade ju bara bott i Sverige 1 år. Och han pratade otroligt bra svenska. Men jag visste ungefär hur han lät när han sa fel på svenska och sådär. Det kunde man ta med det. Vilken är din favoritkaraktär i serien? Ja, men det är P.O. Jag kommer ihåg att jag sa från början, när jag var liten på 70-talet, då sa man alltid att barnen ska lösa alla problem. Det är barnen upp till, och jag kommer ihåg att jag tänkte, varför ska inte de vuxna vara med och lösa problem? Varför ska de vara helt oföränderliga? Varför ska barnen? Och då bestämde jag mig för att vi skulle ha en karaktär som var vuxen men som kunde förändra sig. För när serien börjar är ju P.O. ganska hopplös. En negativ taxichaufför som bara är bitter och sur. Och sen blir han rymdhjälte och i serie 2 blir han ju till och med liksom härskar över hela universum. Så att man brukar ju säga att huvudpersonen i en serie är den som utvecklas mest. Och det var ju P.O. som utvecklas mest. Jag tycker också om P.O. väldigt mycket. Jag skulle vilja ha P.O. som kompis. Ni var i Turkiet och spelade in. Varför valde ni att spela in scener i Turkiet? Ja, det är en bra fråga. Det var när jag skulle göra fortsättningen 2000.
vi skulle spela in 2009 som blev vid Vintergatans slut, så ville jag ha en, jag hade varit på Kanarieöarna i de tidigare serierna och hittat coola miljöer, men jag satte mig faktiskt på internet och på Google och bara letade efter rymdlika miljöer, coola miljöer, och så hittade jag Kappadokien som jag tycker såg så himla magiskt ut. Och då åkte jag till Kappadokien och tittade och var där, och sen skrev jag manuset utifrån vad som fanns i Kappadokien, och jag tyckte att det var en helt fantastisk liksom rymdmiljö. Det såg så himla, det såg inte ut som något jag sett annars. Så det handlade inte så mycket om Turkiet, det handlade mer om miljön eller naturen i Kappadokien. Jag har jobbat mycket med rekvisita i papier-maché till mina filmer. Hur gjorde ni i arbetet med Vintergatan? Det var, de första serierna gjorde vi ju i alla rymdskepp och så. Det är roligt att vi gick liksom bakåt i utvecklingen. För att de första serierna så gjordes alla rymdskepp och så i datorn. Helt 3D-animerade modeller. Och ja, rekvisita hade vi en kille som hette Robban som byggde allting. Allting skulle vara silverfärgat. Han byggde en massa konstiga grejer i en verkstad som var bakom rymdskeppet. Men sen när vi gjorde vid Vintergatans slut, då fick vi den knäppa idén att vi skulle ha riktiga rymdskeppsmodeller. Precis som man hade i tidiga Star Wars. Så då byggde en kille som heter Erik Hagman. Han byggde 3 fantastiska modeller. De finns att se på Ystad Studios, har en utställning. Och där finns de här modellerna av rymdskeppen. Och sen filmade vi de modellerna istället för att göra dem i datorn. Och så la vi liksom dem mot stjärnhimmel och sådär. Det gav en lite annan känsla. Det var roligt att experimentera med det. Men så att den stora skillnaden var att vi faktiskt gick från att göra allt i datorn till att göra mer specialeffekter utanför datorn med den nya serien 2010. Den är inte så ny längre, men då var den. Var du med i redigeringsarbetet? Ja, jag är gammal klippare, så att jag var verkligen med och klippte väldigt mycket själv. Vi var 2 som klippte. Och det låter, klippa låter ju som att man bara sitter och klipper. Det handlar ju väldigt mycket, man gör ju väldigt många tagningar på allting, och så ska man välja och så ska det passa ihop. Det är ett tredimensionellt pussel som är jättesvårt, och jag tycker att det är väldigt mycket där det skapas. Och jag kan säga att i Vintergatans slut, den sista serien, så var väldigt mycket på inspelningen som gick snett. När vi var i Kappadokien var vädret bedrövligt till exempel. Det var inte alls som när jag var där och tittade, utan det var snöstormar och elände och slask och regn. Och vi fick göra väldigt mycket åtgärder i redigeringen, försöka fixa till allting. Så väldigt, när vi var färdiga med inspelningen kände jag att det här blev nog inte så bra. Men jag tycker vi lyckades få till det ganska bra i redigeringen. Det är väldigt mycket i redigeringen det har vi. Och mystiken i Vintergatan har ju varit jätteviktig. Vi har ju använt en blandning av egen så här pampig filmmusik från Hollywood blandat med 60-70-tals soul och funk som jag tycker väldigt mycket om. Och sen lite egen komponerad musik. Och den blandningen har gett en egen känsla till serien. Och den uppstår ju i redigeringen. Så att... Kommer det till en fortsättning på Vid Vintergatans slut? Nu hette den ju Vid Vintergatans slut. Lite som en punkt. Så här. Men jag säger ju alltid att allt kan hända i rymden. Jag jobbar själv nu som chef på SVT. Och jag skulle inte vilja släppa den här till att någon annan gör det. Det känns så mycket som min... bebis, det är många som varit inblandade, men själva grundidén och att regissera det här skulle jag inte vilja släppa till någon annan. Så man ska aldrig säga aldrig, men de närmsta åren lär det nog inte bli något. Jag tänker inte att det finns ju en chans nu i och med att de som var små älskade när de var små börjar ju bli föräldrar. Vi gjorde kanske Vid Vintergatan slut lite för tidigt egentligen. Vi borde kanske ha gjort den idag, men just nu så har jag ingen fortsättning planerad. Vad jobbar du med nu? Jag är programchef på SVT Malmö och ansvarig för barnprogrammen vi gör här, till exempel Sommarlov och Sommarskuggan och Fixa program och sånt som vi gör här. Jag jobbar också med som programchef är också ansvarig för humorprogram och en del andra program som Fråga Lund eller Stjärna på slottet. Jag, som chef så gör jag inte programmen, men jag utser projektledarna som driver de här projekten, och jag finns med när det krisar och jag finns med när vi utvärderar. Det är jätteroligt. Jag känner att jag verkligen får användning för 30 års erfarenhet i det här jobbet. Så jag tycker det är ett jätteroligt jobb som chef över en massa tv-program. Det hade jag nästan inte kunnat drömma om för 30 år sedan. Men det är jättekul.
Har du något drömprojekt du skulle vilja jobba med i framtiden? Vilken bra fråga. Ja, men det roliga är att det hela tiden dyker upp. Ja, till exempel i år kommer en fortsättning på Varan TV som jag faktiskt producerade och regisserade innan Vinterjatan. Och nu kommer det, det är ingen som trodde att det skulle komma en fortsättning på Varan TV. Men den kommer faktiskt, nu har jag inte varit jobbat med den så, jag har ju varit chef och jag har varit inblandad i den. Men det är så roligt att se den nya Varan TV 20 drygt år efter de gamla. Det var en dröm och nu blir det en verklighet. Vad har jag mer för drömmar då? Ja, men jag drömmer om att hitta på ny TV. När sånt som folk bara, oj, det där har jag inte sett förut. Varför har jag inte tänkt på det här? Det är liksom hela tiden drömmen att knäcka det här nästa grej som folk snackar om eller som man inte har sett förut. Och vad det är, det vet man ju inte, men man hela tiden letar efter det. Drömmen är att knäcka. Och det tycker lite att Vintergatan var det. Det var ingen som hade gjort ett sommarlovsmorgon som såg ut så eller som hade den ambitionen och inte heller klippt ihop det till en stor reprisserie. Så det är väl ett exempel på när drömmar slår in. När jag gick där på Hawaii och drömde så visste jag inte att det skulle bli som att fortfarande nu, 20 år efter, så sitter du och intervjuar mig om det. Det är ju en dröm bara det. Har du några förebilder? Ja, jag brukar verkligen. I Sverige så är det Jan Löv som är barnboksförfattaren som har gjort de här serierna. Pelle och Sagan om det röda äpplet och så. Hans fantasi har inspirerat mig jättemycket. Han gjorde också seriealbum förut. Ett av de seriealbumen heter Ville. Och grundhistorien i Ville och grundhistorien i Vintergatan 5A har vissa likheter. Jag har inte snott, men jag har blivit inspirerad. Och Jan Löv tycker jag är en jätteinspiration. Och sen plockar man lite allt möjligt. Om man tittar på Vintergatan ser man ju att jag har blivit ganska inspirerad av Lyxfärjans guide till galaxen som är en bok. Det finns rätt mycket hämtat därifrån också. Lånat, flörtat med. Och det finns lite Star Wars och det finns lite allt möjligt. Man blir inspirerad. Men man ska komma ihåg att inte bara, man ska komma ihåg när man gör tv-serier att inte bara bli inspirerad av andra tv-serier. Man ska också plocka in mycket från sitt eget liv. Och det gjorde jag i Vintergatan. Hela Henrik är nog jag, får man nog ändå säga. Vad tycker du om att göra på fritiden? Jag tycker om att vara i mitt sommarhus och jag tycker om som ligger vid en sjö. Jag tycker om att paddla i den sjön. Jag tycker om att jag tycker om att titta på tv. Det är ju bra att vara intresserad. Alltså det är ju fritid att titta på tv och det är jobb att göra tv. Men jag tycker om film och tv jättemycket. När jag var liten var min favoritserie Vintergatan. Vilken var din favorit när du var liten? Jag var ganska missnöjd med barnprogrammen när jag var liten. Barnprogrammen på 70-talet var, jag tyckte om att titta på tv, men jag tyckte att de var alltid så begränsade. Att till exempel fanns det ett program där det var en uggla som satt på ett tak, hette Från A till Ö. Och jag tittade på det, jag hoppades alltid att den där ugglan skulle flyga iväg, men det var ju bara en gubbe som satt på ett tak. Liksom. Jag blev aldrig överraskad av programmen, så det jag ville med Vintergatan var att göra det omöjliga, det jag inte hade sett. När jag var liten kom ett program som heter Kapten Zoom med Anders Linde, han som spelar PO. Och då var jag jätteglad, för nu ska det komma ett rymdprogram. Men så visade det sig att Kapten Zoom sprang omkring på jorden och tittade på byggnader och avloppssystem och sånt. Och han var inte i rymden alls. Han landade i första avsnittet i någon tecknad grej. Och sen så var han bara, och jag var så besviken, för jag hade velat, så lite kan man väl säga att Vintergatan var det barnprogrammet jag drömde om att se när jag var liten och inte fick se. Men jag tittade på alla program, men jag var ganska kritisk och tyckte att kan det inte vara lite mer fantastiskt? Tror du att det finns liv på någon planet i rymden? Ja, det tror jag. Ja, tack för att du tog dig tid att svara på mina frågor. Det var jättebra frågor.